Jag måste bara fråga på de här kongresserna, när de här galna upptågen som ni hittar på. Är det så att, att Göran kallar ihop er så här och har liksom... Absolut. Hörrni, det blir alltså inte mycket, mycket allvarligt. Jag ska dela ut uppgifterna. Östros. Du får ta hand om kladdkakorna. Men nu där. Slösa, du får inte snåla med smöret. Ska fett. Fett är läckert. Bodström, du får spela transa. Göra bort det på scenen. Jens, du är ju nykomlingen. Du får ta skitgörat i år. Nej, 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 inte disken. Snälla, inte disken, du ska dansa med Freivalds.